kommer känna är att om du tar ett knippe och så går du ut och så släpper du joysticken när du är på väg ner mot backen, så kommer du känna att det kommer inte rycka till, utan det kommer bara stanna precis där du vill att det ska stanna. Känner ingenting i hjulen. Och det är samma med utrut. Det är smartflow också. Precis. Alla de fyra stora. Är det ingen flör? Smartflow är ju hela systemet. Den aktiva krandämpningen är ju då på alla funktioner utan grip och rotator. Så är det de fyra stora. Ja. Du måste spara maskin också. Jo, det är väldigt snällt på stålet. Ja, herregud. Det var ju... Men du känner komforten i hytten när du... Ja. Om du går ut till höger med kranen så att du är fri från grinden och så ställer du virket parallellt med maskinen. Så menar du eller? Ja, precis. Och så tar du ut vippen allt vad du kan. Vippen. Vik ut vänster hand. Okay. Du kanske får ta in teleskopen lite grann om vi ska få lite hastighet på det. Och så tar du kör upp nästan i topp. Nu kör vi bara lyften. Så vill jag att du med lyften kör allt full hastighet rakt ner i backen. Men släpp in när du är 2 meter från backen ungefär. Släpp joysticken. Ja. Full fart. Ja. Och ta in teleskopen lite grann. Och så gör vi samma sak, så att du rycker så stannar du innan du är topp. Släpp den bara. Nu ska vi göra det med full hastighet. Ja. Då gör du en gång till. Exakt samma sak. Bara. Och så släpper du. Du känner inte någonting i hyttan. Smidigt. Men din paket har gjort mig till proffsförare, kan man säga. Ja. Fördelen med det här är ju att en oerfaren förare, om den gör fel och behöver korrigera, så blir det oftast att man överkompenserar och det blir skakningar och det är svårt att hitta tillbaka. Ja. Genom att vi tar bort skakningarna och dämpar ut så hittar man igen ganska mycket snabbare på vad man faktiskt ville göra från början. Ja. Så den här knippet, det kan du egentligen slänga runt lite hur du vill. Vart du vill ha den någonstans. Så nästa steg blir lastdämpning då, så att stockarna ramlar fint i. Jag får nog jobba lite mer på det. Ja, nej, det var en upplevelse faktiskt. Helt otroligt. Du känner skillnad från den? Ja, herregud. Det här, vi försöker ju uppnå, det ska vara precision och komfort. Här får vi 4% energibesparing på hela skotarcykeln. Mm. Så krankörningen är mycket mer effektiv än 4%. Ja. Men eftersom man kör maskiner också så är det 4% som vi går ut med, så att säga. Ja. Och, har du ändlägesfunktion i det här smartflow också? Vi har inga givare på kranen. Nej. I det här läget, så vi har ingen en lägesdämpning på så sätt, utan det är den som finns i cylindern. Ja. I så fall. Ja. Så det kände du kanske när du gick ut med vippen, att då slog det emot när du gick mot en läge. Ja, det kände jag. Men så länge du inte är i en läge så har du en otroligt mjuk. Ja, absolut. Ja, det var en upplevelse faktiskt. Häftigt. Där har ni Skogsforum. Tack för förevisningen.